Hej på er och välkomna till en ny video. Den här videon är i betalt samarbete med Legogruppen. Så idag ska vi ha en mysig stund tillsammans. Vi ska bygga och bara chitchatta och ha det mysigt. Alltså jag är så taggad på det här. Jag har ju då 4 stycken set som vi ska bygga tillsammans idag. Jag tänkte att jag ville bygga någonting som har med mina intressen att göra. Och jag älskar ju inredning. Och ni ser ju här, jag har ju det väldigt färgglatt hemma. Och då tänkte jag att jag vill bygga en blombukett. Då har jag 3 stycken set från deras blomkollektion. Så först har vi den här, alltså påskliljor, rosor, kolla vad fina, cherry blossoms. Så de där 3 så ska vi göra en jättefin blombukett med en fin vas. Alltså det kommer bli perfekt här hemma. Jag älskar ju som sagt inredning och färgglatt, så att det här kommer bli kanon. Och sen så jag är ju inte så himla bra på att hålla blommor vid liv. Och här har vi liksom blommor som aldrig dör. Perfekt. Och sen, vi har ju liksom kameran här framför mig. Då kände jag så här, ja men det är ju självklart att jag ska ta den här Lego Creator sättet med en kamera. Och det roliga med den här, det är att den är 3 i 1. Så att jag tänker ju att jag vill bygga den här kameran. Men om man sen liksom vill ändra till det lite, tröttnat på att ha kameran, då finns det liksom 2 till man kan bygga. Så där är typ som en tv och där är en videokamera mer. Jag är så taggad. Okej, jag tänker att vi tar och sätter igång. Frågan är vilken jag ska börja med. Jag tänker att vi börjar med den här. Jag har ju gjort en video tidigare med min man Carl ju, när vi har byggt tillsammans. Jag tycker att det är en väldigt mysig aktivitet att göra. Jag är ju verkligen sån att jag sitter med mobilen hela tiden. Det är mitt jobb. Men det går ofta till överdrift att man spenderar så mycket tid på mobilen. Det är ett sånt nice sätt att bara kunna koppla av från internet helt enkelt. Nu kör vi första biten här. Det är ju liksom väldigt harmoniskt att kunna bara liksom koppla av. Det är verkligen så här, det här är det enda man sitter och man bara följer sin beskrivning. Och det är verkligen så här att man stänger ju av från omvärlden. Och det behöver jag. Alltså det är en sak som är säkert. Kolla, här har jag liksom redan något på gång. Då ska vi göra 2 av sådana. Alltså jag är väldigt så kreativt lagd liksom. Jag gillar att måla och rita. Jag gillar alltså fota och filma och liksom skapa sånt innehåll. Inredning tycker jag är skitkul, att liksom kunna vara kreativ. Och det här är ju liksom också en sån grej liksom, att man med legoklossar så alltså, man kan ju dels liksom bygga bara liksom och skapa på egen hand med bara alltså klossar liksom, men man kan ju också liksom följa olika instruktioner som jag gör idag liksom, så att det finns verkligen någonting för alla liksom. Alltså man börjar liksom se, det här är liksom påbörjan till blommorna liksom. Och så, alltså kolla, här är ju verkligen alla så här, så att det ska bli färgglatt och bli blad, en blomma liksom. Nu ska vi se, alltså kolla, nu så ska jag bara liksom sätta på de här, alltså det här är så bra. Kolla vilken söt! Alltså det här kommer bli så himla fint. Alltså verkligen blommor som aldrig dör. Alltså det är liksom precis vad jag behöver. Nu så ska vi göra 2 stycken på samma sätt fast vit. Nej, så att jag liksom alltid som sagt har varit kreativt lagd. Jag vet inte liksom var det kommer ifrån egentligen. Jag vet inte, jag tror att det har handlat mycket om så här att hitta sätt att kunna koppla av. Det har varit min grej liksom. Vare sig vad det har varit så har jag nog alltid letat efter olika sätt att kunna koppla av. Nu har jag 4 stycken skälkar, men de behöver bara bladen. Och sen så har jag ju då 4 stycken blommor. Okej. Okay. Där har vi en blomma. Det känns lite terapi nästan. Här har vi en till blomma. Och här har vi vårt första bygge klart. Ja, nu har jag liksom råflyt på det här. Jag tänker att lite rosor. Alltså det är så kul också hur olika delar, kolla, det här är liksom en ratt. Tänk att det här kommer kunna bli alltså en himla ros. Alltså mitt första minne med legoklossar, det är från när jag var liten. Då hade vi, alltså, ni kan tänka er, alltså de här alltså stora liksom blåa byttorna.
hyttor fulla med legoklossar och vi kunde verkligen bara gå loss i dem. Och det var så himla kul. Alltså jag minns verkligen hur roligt det var att ta fram de där lådorna och bara bygga och vara så kreativ och bara liksom skapa. Och så hade vi såna här stora gröna plattor som vi liksom satte ut, så att vi liksom byggde stora städer på vårat stora matbord som vi hade i vardagsrummet. Och sen så var det lite kul för att det började liksom med att jag och min syster byggde och vi skapade våra städer och hade våra gubbar som gick runt i den här staden. Sen så kom mina bröder in och så skulle de liksom också bygga. De var ju liksom äldre än oss, och så skulle de också komma där och bygga i våran stad. De byggde liksom som en himla lång arm med en kamera på änden, och så då de körde liksom den kameran över våran stad vi hade byggt, och så spanade de på våra gubbar som gick runt där. Nej, alltså det var ett riktigt sånt core memory. Kan inte ni snälla kommentera ifall ni har något sånt eller något annat typ av minne från när ni var små med legoklossar? Alltså jag vill så gärna läsa. Verkligen. Nu har vi bara den här kvar av blommorna, och detta är ju då cherry blossoms. Och sen har vi verkligen våran bukett. Wow. Med första cherry blossom blomman alltså titta vad tjusig. Det är otroligt pilligt med alla de här små blommorna och allting. Och den här är då med vita blommor och nästa är med rosa blommor. Så jag tänker att jag kommer tillbaka när jag har gjort den också. Nu har vi den rosa klar och den vita klar. Alltså så söta. Och nu är alla blommorna klara. Och de här ska vi alltså sätta i en vas sen. Men det kommer ni få se sen i slutet. Nu är det dags att ta sig an den här. Och jag vill ju då göra det till den här kameran. Men som sagt så är den ju 3-1. Så att man kan ju göra både en tv och en videokamera också. Man får då 3 stycken olika instruktionsböcker. Beroende på vilken man vill göra. Och jag vill ju göra den där. Jag är så taggad på den här kameran för att... ja, som ni vet, jag har ju hållit på med YouTube i över 10 år. Så att kamera är ju verkligen så här en hobby för mig. Och alltså, det, alltså för att det var mysigt och gulligt att jag har liksom en liten kamera fast i legoklossar som jag kan ställa upp hemma hos mig. Alltså det blir verkligen så här givet när man kommer in hos mig och bara... It's that girl. Det känns lite konstigt nu när man sitter här med större bitar. För att vi har ju suttit med små... pluttinuttbitar nu med alla blommorna. Så att nu har vi lite större grejer vi jobbar med. Kul. Och variera lite. Alltså kolla, det börjar verkligen likna en kamera nu. Det är inte långt kvar nu. Kameran klar. Alltså ser ni på det här? Det är helt otroligt vad fin den här blev. Alltså med alla liksom så här grejer man kan liksom snurra på. Här kan man snurra. Alltså det verkar som en riktig kamera. Och linsen när man öppnar bak. Alltså titta. Och så liksom att det är en sån här gammaldags film liksom som kommer ur kameran. Alltså så tjusig. Nu är jag då klar med mina byggen. Och alltså det har varit så mysigt. Och nu så ska vi ta och sätta in blommorna i en bukett. Vi ska ställa ut min lilla kamera också.
Och så ska ni få se det färdiga resultatet. Jag hoppas att ni tyckte det var lika mysigt som jag att bygga med legoklossar idag. Det är så kul liksom, för det här är ju verkligen någonting som alla kan göra. Och det är så harmoniskt och mysigt och avkopplande. Så tusen tack till Lego-gruppen. Glöm inte nu att kommentera vad ert första minne med legoklossar är. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Make some room cause here I come. I'm a force, I get it done. Ain't no rest until I won. When it's said and done, I'll be number one. I thrive under attack. Never quit and never have. When I'm hit, I never crack. Knock me off on my track, I'ma keep coming.